hearties, yo ho. We kidnap and ravage and don't give a hoot. Bring up me hearties, yo ho. Yo ho, yo ho. A pirate life for me. Fuck off! S. Hva skulle det? Jeg vet ikke, jeg har hotla for henne en afterbær. Denne kan vanligvis er ikke cobblestone i min grunn. Det heter en dungeon. Is this a dungeon? I might have it. I can see the future. Jeg tror. At all times. Oh, nothing to see, nothing to see, nothing to see. Creeper, I guess. What? Nu viskar det ska vara skriftla creepers i lockshort. Ja. Jag vet inte i din ja, shit. Jag ska bara hotla den nya tålen som vi gräver av efter. Ja, alltså... Jag vet inte, hin kyrkta. Ja, vi ska fuck this shit, vi får finna han. Vi får finna the bad guy. Och bring him to justice. Ja, gå så vidare, han the bad guy, han kommer fitte. Åh, men Alltså, vad är det då? Är det faktiskt inte köra han fitte? Du, vad är det inte är det, skulle du ha varit? Han sa inte rulläspärren, okej? Ja, okej. Jag har lite nu. Alltså, är det dig för mig här, ska se. Is dead. Ja, det är stämmer. Bam, Bam. Ja, jag tror vi var. Först ska jag checka det vatten, ja? Spider? We found some gold! Ja, ja, snägga. Found some gold! Alltså... Skulle vet! Vi är bara vänster! God damn it there! Efter lite steg. Ja, men det är så inte hämta vi. Jag är inte att finna ett steg, men så fann jag ett nytt steg. Okej. Kanske du ropar ett... Nej? Ska du pröva att ropa ett? Jag har kanske inte funnit mig där. Ha? Okej. Vad fan då? Jag är från steg som vi kommer från. Så sats på att kanske inte funnit också. Vad först då? Åh, Jag här. är inte spärrad upp det. Fuck the shit! Göra! Bring the bad guy to justice. Nej, ja. What is good? Arskat. Jag ber allt annat kors chips. Jag vill köpa allt i allt nu. Allt jag pissar ut där. Hey, is it now? Is it no longer that? Come from here, check it out långt nu. Yeah, let's do it! Oh. Han ser vattnet gott. I don't trust that motherfucker. Okay. Jo, dansk Ni. Det är så näggvatt, man. Kanske vi skulle upp efter. Who knows? Telefonen börjar. We will protect you from evil and stuff. Yes, man. Very nice. No, kvärs... Oh shit, Black Moose very back. Okay, so... Oh! Red copper? Protect yourself, man. Take your sword out. Jag vet inte vad jag ska föra. Oh nej. Han ska jämta sign också. Okej, då ska vi få det. Alltså... Nej, det är nog den bästa labyrinten då, just. Det är mindshare. Så bättre än... Nej. Yeah. Ikke til stedet! Espen! Det är nice affärer i näkra minuter om näkra minuter, you know what I'm saying? Yeah. I found something! Oh shit! I don't like this. What did you find? Nej, jag fan bara stäger det. Vänta, här så blir jag. Kom on, man. Så här är detta brutala stäget. Och det här var långt och väl uppe, kom ner. Ja, det här släcks bra. Det är upp och ner. Nej, jag har alltid fan bara uppe efter det släcks bra ner. No, my friends. What could that mean? Jag har alltid känt att jag går i det dit. Wait. I don't think this is...
Skrivfullt av slavor. Prøver ikke at skal bort til kjørt der. Esper, Ja, man ska inte helt med... No! No, jävlar vad bra! Han är källan. Nej, jag blev skopad ner att du. No! You're the worst crew ever, Levi. You're the worst crew. Lever crew. Hä? Seriöst tag. Ett nack etta. Nej, skit. Det ska inte faktiskt. Here, eat my vomit. Joss. Sonic beväger, alla vänner lojka. Skena. Kista. Melon seeds. Okej, det är bäst att vi inte missar det. Här är ett Esbjörn. Här är ett Levi. Och så har vi ett. Yay! Så får jag melon farm tar dem efter. Men vi kommer att tänka mellan som är deras brutala ställ. Nej! Det är more. Tough. Ja, Sinak. Mellan. Simon Mellongård. Let's see. Ja, är vi större kan vi ska ha. Ja, jag lugnar mig inte med alla möjliga vägar så kommer det inte näka. Hej, jag heter Koppar! No! Bad! No! Bad spider! Oh wait, det här så får djupt där. Och passa. Jag vill inte stäga gera långt dit. Jag pratar då! Spawner! Sägs. Spawner dig! Jag vill köra näka gera vet det. Kan du? Jag vill köra... Nej! Don't do it! No! You bastard! Jag har inte ens en koppar dit. Jag tycker... Inte! Bastard, Simon! You freaking bastard! Blockera mig uppsitt. Sergio som vi har lagat time upp. Pekar. Jag inte gav upp det här. Nej! Nej! Don't do it! Let the beast flow free. Man ska komma ner till slaven där. Ja, det är det som distraherar. Det är det nästa. Okej, ny till slaven här. Nej, kan... Sumpet! Det var sarkastiskt! Hä? Vad ska du göra det? Vi TNT då? Aj, kom om man ner så läser Levi sövor och så färger jag efter mammut där imorgon. Och så kommer jag efter. What? Men... Yes, it. Kom då. Jag ska kosta upp City för det var missna. Nu kan jag skjuta det som uppåt. Jag får så avtryck allt. Jag vill ha bränje. Kan du inte få döda bränje så kan du vara säker. Nej, du kan få min skäck på. Tack! Okej. Hey bro! Yeah! No. No, it's never good. Så man idag vi ska läsa om det Trutche Pirate Penka in Holo. That sounds familiar. Yeah. Det var det Trutche Pirate som är hör till the Netherworld som vi känner som helvete med det. Så nej, men helvete som vi känner som Netherworld. Och Taj går att ta här och en tar sig teammate för en lava till han tror han ska offra sig själv för att få en gång. Men apparently han tar ju. Men han har ju spawnat efter så det är inte fast så. Ja. Och så jag han inte missa skate ja captain. Captain ska missa sin skate. Och så var det trötter att bli nästan morda fast en flick on tank som dräpar mig helt kul on. Och ja, så får det bara efter och har huset var nästan prost och sånt i. Ett bättre recap jag kan vidare Josh då. Nej. Är det nytt server? Nej, server, jag kan lista upp. Okej, först låt jag. Ja.
Ja. Och så till så är man inte till en hål då, ja, inte så ja. Och för att jag kan hålla finger challenge vid labyrint. Va? Och för bättre är som shit det visste inte ska ske till. Så det ska då terapera att det är så här med steg för kommer till en hål då. Och tar för via dotcha så det funnit något slags slaver och kat helvete var det. Ja, jag spelar det samma. Och det funnit något slags slaktarhus. Ja. Men är det nöna vibra? Och så det vattnet. Och next time on this epic story, the three heroes shall go down to the water to go To justice! Through the TNT and reveal what is hidden behind it. Will they die? Find out next time on the Super Pirate Fake Adventure. Okej. Men Levi, svärmar här toilet. Do these shoes make me look fat? Fuck yeah! Okay. Get back in! Get out for man. Like I say, it looks like some monk guys. Yeah. Go through, my friends. You can do it. Okay. We take the pie. Show det. This ain't over yet, man. Börjar bara så emot det. Kom, vi får ett par här med. Men här slaktar ju. Ja. Vi får slakta nu. Uranus då. I know what you mean, man. Hej lava. Vad är lava? Alltså, jag börjar så ivas och... Alltså vi... Alltså... Kan vi hinna färdigt? Alltså han var in här. Did you enjoy my shoes? And where have you gone? Vi får att undra för adventure. Okej, vi kommer om. Hallå. I understand! Jag får äta fisk. Okej. Worst teammate ever. Say, have a... Have a... I forgot character. Strength but okay. Jag spär hackade attention. You cannot do it, man. Fem så avtrycka. Okay. That is so ridiculous. What? Det var det ofattars. Tvattla. Get. Hey, Take your balls and... Hey, Tit. Nej. Hey, Tit. Nej! Nej. Tit. Let's go. Finna the source of this madness. What foul magic is this? Ska man gå upp? Jag vet inte, jag har alltid varit en bever efter uppe. Man spör det. Kanske ha longer upp. Nej, det kan man inte. Ja. Ja, jag passar. Jag var redstone torches. Det var helt för förra. Kan redstone torches? Wait, eller jag kan mest lägga trappor som är långt bättre. Jag kan ta vattnet, men det är trappor rätt av er. Trappor? Ja. Vi får nian. Ja, vi får nian. Ner till vattnet, eller vi? Up, and we go! Up. Hej creepers, men det är ju hållet där. Ich för länge Simon till jag bor jätte Levi. Ja. Du först brände i här shoulder. Yeah. To live it by. Yeah.
Färre bara ni jag trappna. Ja. Kan det gälla färre nu? Färre nu. Trappna. Här är det också vara pengar för det. Det är inte säkert va? Då kan jag ju alltid äta. Färre ni trappna lever. Dörje. Jag väntar bara knappt. Och där Jag var inte så kunde hålla så kunde komma. Okej, så dock vi heter vattnet ju. Men vi ser själva är det inte så scary. All right. Okej. Så vi tar oss till lånar så ska vi gå. Jag spär du på push. Ja. Skriver. Stay back! No. Så jätte bomba efter Simon. Nej. Boom! Jag fattar något jag skulle fan i ja. Jag var jävla lava det. Oh hell no, there's lava there. Oh hell. Kaka! Slaver. Det kan också vara slaver hoting. Wow. Och det kan så är sånt där det. Det är så slaver hoting. He is here! In here! Och Anna, he must not escape! Not on Quest! Attack him! Destroy the foul monument! Primary objective. If I issue we are for without ett hatten check conch nu, okej? Eller konkurren, King och Sako. This place was once a great city of Alcora. Han är nog classy till att Alltså, för jag ser som det är som var allvarligt av en vad är det? evil boss här nere. Quest attack him to destroy the foul moment. Moment. You must stop him or else this world is going to war. But one thing is that you met friends and allies today. That were But they were our allies all along. Or were they? Wait. Catch allt detta koll i? Yeah. Levi. I'm working out så vi kan äta kak där framför högt. I found gold! Nej, det var gott. Okej, vi skulle jobba oss in här på den där. Rock med fettlig shit så kom vi. Färst du? Här på den där, att han fyllde. Ja. Stand in here. Det är inte hött kakmål. Ja, jag vet inte jätte först. Det är nice att den har gått så. Det ska ske den här. Renner runt och hoppar ner på slash. I found some gold! Yes. Whoa! Svänker man. Just get hungry! That's fine! Run! God damn, creeper! Man! Yes, it's Okay, so if I oh, hey, creeper! Här är två bilar efter vi kör upp i vattnet.